Jajamensan. Nu är han äntligen här, direkt från Stockholms södra förorter, Southside Rules. Mina damer och herrar, Rågsveds Robin Williams. Vi välkomnar Mr. Patrik Larsson! Hallå i Stockholm Live! Fan vad skönt! Jag är grymt taggad! Övertänd nästan, känns det så. Nej, men det är så kul att vara här, va? Det här är verkligen en ynnest. Jag fick följa med killarna på lite, stockkillarna på lite turné i somras. Och jag kan fortfarande inte sluta tänka på, fan vad snygg Sean är, eller hur tjejer? Ja! Han är så jävla snygg! Om man jämför Sean och mig, då är det typ som, Sean spelar i Real Madrid och jag bovlar i Tierp. Ja, men det är orättvist alltså. Han och jag på den här turnén då, vi var de enda riktiga singlarna liksom. Och det märks på vilka typer av tjejer som attraheras. För hans tjejer, de heter typ så här Emma, Nicole, Josefin. Och mina tjejer, de heter så här Asta, Hulda och Maj-Britt. Nej, men efter föreställningen, då drog han iväg i taxi med någon Nicole. Och jag och Gerd stod och väntade på färdtjänst. Du vet, man ligger på stranden så här, på dagen, och då får Sean sms, bara pip pip, så har man så här, bara, hej, det är Nicole. Jag ligger här med mina hallonbröst, var är du? Och jag får med den, då är det mer så här, ja hallå, det är Gerd här. Glömde jag mina läsglasögon hos dig? Det är fan inte kul alltså. Men det var en kväll, vi hade hotellrum vägg i vägg, och då hörde jag hur Sean och Nicole, han smiskade henne lite på rumpan, och bara, who's your daddy, who's your daddy liksom. Eller nej, det sa han, sa mig, mehle mehle så, mehle så. Jag tänkte jag skulle göra likadant då, så jag klappade till, och då bröt Gerd lårbenshalsen. Så. Tack så. På samma turné så det blir mycket så här dödtimmar, man låg och tittade på tv på hotell och så. Jag vet inte om ni har sett, det går ett program på TV4 Plus. Det heter Andarnas hus med Malin Berghagen. Känner ni igen det här? Ja, för er som inte vet om så, Malin Berghagen leder ett program där de ska hitta spöken i olika hus. Då skickar hon dit en spökjägare som ska han hitta ett spöke. Men en av de här spökjägarna, det är en dansk gubbe. Och jag bara känner när jag såg honom så här, men du är ingen spökjägare. Du är bara en dansk eller fullgubbe liksom. Nej, men för det känns bara som att han hittar på. Han bara hittar på vad som helst. Han står utanför dörren och bara, kom närmare, kom närmare. Ja, kom med kameran, kom närmare med kameran. Ja, ja, ja. Vi ska knäga på dagen nu. Knäge, knä... Eller nej, det låter inte knäge, knäge bara för att han är dansk, utan det låter ju... Då hade du fan spökat, bara knäge! Nej, men det låter ju knack, knack, liksom. Så han bara, vi går in genom dörren! Vi ska gå till kägelugnen och lyssna! Det bor en kvinna i kägelugnen! Det bor... Hon heter... Pia! Han bara hittar på! Han hittar på! Ingen har genomskådat det där än! Han skulle kunna hitta på vad som helst. Om micken doppar ner lite bilder, då skulle han gå in i den, va? Det var en kvinna i min gåfar! Nej! Det gör inte det! Vad fan! Jag kommer ihåg min mamma, hon sa alltid till mig när jag var liten. Så när vi skulle ta släktfoton så sa hon alltid till mig. För jag gjorde alltid grimaser, jag satt bakom farfar. Då sa min mamma alltid till mig så här. Patrik, gör inte så där. Du kan fastna. Känner jag det? Va?
Vad är det för jävla skitsnack? Är det någon som har sett någon som har fastnat en gång? Oh jävla, eller nej, du var bara... Det är kul. Ja. Okay. Thank you, Mr. Balai!